Ja, hejsan gott folk. Välkommen då. Chefen Angred, Stefan ja. Pettersson, Thomas Utanäve och Ulf Bergestrand med sitt fina efternamn där också. Okej, idag har vi ett ämne som heter Är det möjligt att uppnå världsfred? Frågetecken. Ska vi ha fängelserna i Sverige? Vad säger ni? Vi kan väl börja med sheriffen som är och han om det där med fängelser. Ja, ja precis. Ja. Jag ska väl börja med fängelserna. Tycker du? Nej, vi tar världsfreden först givetvis. Vilket då får du? Vi tar världsfreden först. Ja, för det första så när det är kort och koncist egentligen att två människor kommer överens. Hur ska en hel värld komma överens då? Det tycker jag är ganska talande egentligen. Men jag är många gånger pessimist och jag tycker att man måste vara det. För när man ser hur det ser ut i världen och överallt, i hela världen, det blir pyr överallt. Så jag tror aldrig att vi kan uppnå någon världsfred överhuvudtaget. Det kommer alltid vara krig, tror jag, tyvärr. Ja, det är sant. Ja, vad säger det blir Stefans tur nu? Ja, killen med mansförkylningen, menar du? Med visker, Nej, jag håller med Assi. Jag tror inte heller det kommer. Så länge folk strävar efter makt och inte är nöjda med det de har så kommer vi aldrig uppnå det. Det kommer alltid finnas de människorna som... det finns alltid de som vill ha mer. Ja. Och, nej, jag tror inte det. Jag tror att man kan... jag vet inte... Någonstans i bakhuvudet så har man ju en bild av att det här med att de skapar kärnvapen, att det var en del av att om vi gör tillräckligt starka vapen som kan döda planeten så kommer vi liksom inte våga kriga, men det är ju bara en utopi, det kommer ju aldrig ske liksom. Det märker man redan nu, nu hotas det ju ändå med de här grejerna så att det... Nej, jag vet inte, det känns som att ju längre tid det går desto... Jag ska inte säga att krigen blir fler och fler, men den dagen det blir ett tredje världskrig så vet jag inte. Då är det väl kalkat som det heter. Tack. Mm. Vad säger Thomas? Det är bara att titta tillbaka på att, om man tittar tillbaka på historien, med att krig skulle undvikas. Därför bildade man de olympiska spelen för många år sedan. Och då skulle människor komma tillsammans och tävla istället mot varandra i idrott och visa vem som är bäst. Jo, men det är en fin tanke det också, men det funkar inte på maktmänniskor. NATO och Warszawapakten en gång i tiden, de hade ju en slags maktbalans. Och nu har den maktbalansen förskjutits lite, så nu har vi tre eller fyra stora makter. Du har Indien att räkna med, du har USA, du har Ryssland, sen har du Kina. Men sen ska man nog inte glömma bort Nordkorea också. Och jag menar, Nordkorea växer skulle jag tro, i sina ambitioner på att kunna styra någonting av världspolitiken på sitt eget sätt. Och det är också en bas för massor med maffiaverksamhet i Nordkorea. Det är massor med stora organisationer som gör upp affärer med Nordkorea. Och det får man inte nämna vilka de är. Och det tänker jag inte göra här heller. Men, och det är både amerikanska bolaget Zeta som ligger bakom det. Nordkorea, det är inte bara politik, det är business också. Och framförallt när det gäller hjälpen de kan ge både Kina och Ryssland. Nej, någon fredsorganisation har vi inga. NATO är ingen fredsorganisation och inga andra krigsorganisationer heller. Fred på jorden kommer vi nog aldrig att få så länge det finns människor som har makthunger och vill bestämma över andra. Och framförallt inte om vi har hungriga, stora, multinationella företag som vill tjäna pengar på andras olycka. Man kan producera läkemedel och sen producerar man sjukdomsalstrande livsmedel. Och så sätter man igång allting i ett krig så vi kommer aldrig från det. Mer än så behöver man inte säga egentligen. Tänk bara det att när vi spelar allsvenskan i fotboll eller SHL i hockey, det är alltså lag mot varandra. Du har tittar, du har fans på bägge sidor och bägge två vill vinna. Det är samma sak ur ett så kallat sociologiskt perspektiv.
Och då är det så att du kommer alltid att ha det här. Varför tävlar till exempel IFK Göteborg mot Gais? Vad är det för mig? Varför spelar de inte tillsammans istället? Har två olika bollar och spelar mot egna målet istället. Ja, men alltså, Stefan kan säkert svara på det. Men alltså, tänk på det. Alltså, allting handlar i livet om tävling och makt. Mm. Och det är roligare för något av lagen Gais och IFK Göteborg vinna allsvenskan än att låta AIK eller Djurgården göra det eller Malmö FF. Hela tiden den här makt, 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 jag är bäst. Och jag menar, kan ta, jag försökte att jag ska... Det här menar så... Så är det ju, så fansen går ut och säger vi är bäst. Ja, men de har väl för fan inte spelat någon fotboll. De har stått på läktarna, där de alltid har stått. Jag menar, vad fan är problemet? Jag ska, innan någon annan tar över så ska jag berätta varför jag skrattar mitt uppe i Thomas. Så, jag är det bäst. Då tänker jag på Medusa. Ja, just det. Han sjunger en låt, Jag är bäst, och den tycker jag är så jävla rolig. Den borde alla lyssna på, för att jag tycker den är fantastisk. Jag har blivit mer och mer är Medusa nu än vad jag, för Elvis. Det kan jag säga med en gång. Okej, Stefan. Stefan? Du får sätta på ljudet, Stefan. Men vi glömde ju Ulf. Jag ska bara gå in med en passus där på Thomas. Där vi pratade om fotboll och hockey. Att det är ju någonting som jag alltid undrat. För jag menar, hockey är också en stor sport i Sverige. Men du har aldrig något våld inom hockeyn. Alltså, förutom på plan då kanske. Men på läktare. Det är ingen våld, men fotboll är det. Ja, men det är alltså vanans, där har jag aldrig sett våld på läktaren. Frölunda mot Rögle. Jävlar vilket våld det har varit. Jag har varit i Ängelholms ishall. Det har varit riktiga feststämningen för våldet. Det har varit slagsmål på läktarna. Man har passerat över till varandra sidor och sånt. Det var förr i tiden var det så. Det var riktigt hett alltså. Ser du? Mm-hmm. Jag har sett, jag har varit på plats. Så att det har varit värre än fotboll. Ja, men annars, jag menar, det är ju inte så att det finns gäng då som strövar runt för att bråka eller slåss, som man säger så. På det sättet som i fotbollen. De möter ju inte varandra på grusplanen där de var för att göra upp. Ja, jag vet inte, men det är mer att våldet är på planen där, och i fotbollen så är det mer på... Ja, det var bara med det här med lagsport. Så. Mm. Men det var faktiskt... Ulfs tur nu, tycker jag. Ja, det var ju det. Ja. Men det är de där jävla göteborgarna på tal om krig. Ja. Det är tur att man inte är göteborgare då. Det värsta är att jag är ju född. Ja, jag har ju mina rötter där borta, sorgligt nog. Ja, ja. Herrljunga, det är ju så otroligt nära, nästan som en stenkast. Du kan ju inte jämföra Herrljunga med Göteborg. Jo, det kan man inte göra. Herrljunga är så mycket bättre. Kom igen, då kör vi här. Jo då, fy fan, kom igen. Det är ju att säga. Nej, nu får du vara... Hör du som är sheriff, nu får du hålla snabbt. Annars så tar vi handbojar dig någonstans, vid någon säng någonstans. Och så kommer Thomas djupt och en häv in och förgriper sig på det. Håll i det bara. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Då går det jobbigt till för sheriffen kan säga. Nej, men det här med hockey, jag måste lägga till också passus. Det här har inte med mitt fredstal att göra nu som kommer om en stund, som är ungefär en halvtimme. Nej, det här med hockey, varför de inte slåss lika mycket där, det är ju ganska självklart. Det spelas på is, det är kallt som fan. Mm. Och människor som har lite mer kyla, men det är som eskimoer, va? Vi jämför det med araber, så det är lite skillnad. Eskimoerna tar det jävligt lugnt och så pratar de med liten mun också, så jävla kallt. Och sen är det Arabien där, när de demonstrerar där nere i arabländerna. Det är då man ska i närheten. Det kan bli skitjobbigt och varmt. Och det är inget fel på araber. Det var inte så jag menar. Det är bara att det blir jävligt stökigt. Ja, det här med 1936 var det OS i Tyskland. Ja. Och det var väl ett bra initiativ. Sen blev det krig. Och det kan man ju diskutera om vem som startade det kriget. Men det skiter vi nu, tycker jag. Men det här som Thomas sa, att vi skulle spela mot egna mål. Men det gör vi ju redan. Det är massor med folk som spelar mot eget mål. Man är framme där och liksom kämpar för att komma till det andra målet, va? Och göra mål där, va? Men helt plötsligt blir det självmål. Tänkte, vad fan hände där? Kalle sköt bollen i eget mål, jag fattar ingenting. Så du har ett svar på det. Sen kan vi nästa då ta så här att nu har vi ju en tid när man sa, bara för några år sedan sa man så här, vad är människan för någonting?
Ja, det är ju inte för att vi är apor, men vi liknar apor med bilnycklar liksom. Mm. Och idag har vi atombomber. Så nu är alltså apor med atombomber, kan man säga. Indirekt apor i alla fall. Mm. Och det tycker jag känns mer farligt, va? För en bilnyckel man stoppar in och trycker på röda knappen, då åker man liksom framåt, va? Om man stoppar in nyckeln i atombombskapären och trycker på knappen, då åker man liksom bakåt, va? Och jävligt långt också. För om det skulle smälla med ett krig i Sverige, då är stenåldern rena framtiden, faktiskt. För att jag menar, då kunde de ju göra saker, tror man. Man kunde göra grejer faktiskt. Man överlevde. Idag har vi ju oss människor som vi köper vårt liv på ICA. Och stänger ICA så dör vi. De flesta i alla fall. Och om man kommer ner till det slutliga, något, vet inte vad man pratar om här. Nordkorea, jag sa de, att de var onda. Ja, det kan väl bero också på att USA släppte så jävla mycket bomber på Nordkorea en gång i tiden. Mm. Så att, jag kommer inte ihåg om det var lika mycket bomber på Nordkorea som hela Europa typ. Alltså, det var så sjukt mycket de bombade Nordkorea. Så om jag vore nordkorean skulle jag hata allt med amerikanska flaggan på. Alltså, verkligen, jag skulle kräkas på dem. Men jag vill inte försvara någon. Alla diktatorer och alla så demokratiskt valda diktatorer också är skithögar av rang. Nu kommer slutet. Låt goda och kloka människor få mer utrymme i media, till exempel. Det är väl en bra start, va? Tror jag. De kan ju liksom ge lite bra liksom, inputs till dem som tänker ungefär så långt. Och så till slut då. Hur kan vi börja, alltså kan vi få en världsfred? Hur gör vi för att få en världsfred? Ja, till exempel avsluta alla krig. Det kan vara en bra grej. Jag vet. Mm. Det är första steget, så jag nöjer mig här liksom. Jag gör så här. Så, då är det bladet. Ja. Jag ska bara säga så här. Alltså, vad tror ni om det här med svenska freds? Tycker ni om svenska freds? Det handlar om fred och mer än frånvaro av krig av ett direkt väpnat våld. Vad tycker ni om svenska freds? Det är frågan också. Tycker ni att de jobbar för fred? Vem är det som betalar deras räkningar i första frågan? Ja, just det. Det... Nej, men jag tänker att det är sitt första fråga. Vem fan betalar deras räkningar? Vem är det som har inflytande över dem? Ja, det vet jag inte. Det är en bra fråga. Nej, men jag börjar ställa alltid sådana här frågor så fort jag pratar om organisationer. För att få en bild av att eventuellt de här människorna som framträder, att någon annan styr deras både åsikter och hållningar och tänkande. Och jag tror ofta att om du ska ha något framträdande någonstans, du måste ha någon bakom dig. Titta på de amerikanska presidenterna, de plockar in pengar till höger och vänster. Jag menar, när de kommer till makten sen och de inte lovar sina bidragsgivare det de har lovat tidigare i löndom. Ja, då ser man på Kennedy till exempel, om man tittar på 60-talet i USA, då blir han skiten. Det här är alltså människor från maffian som han hade lovat att hans bror inte skulle röra som justitieminister. Och helt plötsligt så börjar de undersöka om de ska expropriera egendomar från de här människorna som tillhör maffian. Och det var inte populärt, så det dog ju Kennedy. Det är så det går till. Alltså, om någon betalar dina räkningar så måste du följa deras lagar också. De oskrivna lagarna, det som har kommit överens. Det är bara att titta på våra svenska partier. För att undvika maffiaverksamhet i riksdagen eller i svensk politik till exempel, då är det så att de har partistöd. De har partistöd för att undvika detta. Och ändå så tillåter man Socialdemokraterna till exempel dra in hur mycket pengar som helst på spel. Först och främst ska deras fattiga väljare gå och rösta. Och sen ska man på kredit sälja lotter till deras väljare som de sen inte har råd att betala. Så kommer kronofogden och hämtar detta. Snacka om att snärja sina väljare. Och folket. Jag ska inte prata så mycket mer än det, men tänk alltid så. Vem är det som betalar räkningen för den som uttalar sig? Tack. Ja, innan Ulf så vill jag bara säga så här att det här med svenska freds och FN, jag tror inte ett dugg på det. Det är bara, de vill bara stoppa pengar i sina egna fickor. Mm. Jag vet inte om de har lyckats med förhandla fram något fred någonstans. Jag kan inte den biten.
nog om detta. Ulf. En snabbis på, som han göteborgaren sa. En passus. Här kommer den. Det finns en likhet mellan den lille mannen i Tyskland och den extremt skjutne mannen i USA. Känner du? Det var att när han i Tyskland sa att nu ska vi vända ut och in på allt. Och börja hans bror liksom att hålla på med maffian. Alltså det är så klockrent. Alltså man, om man fimpar sina sponsorer liksom. Så, och det tittar på den lille mannen i Tyskland då. Han sa på ett stort tal att nu ska vi ta bort de här stora storbankerna som bara förstör för oss allihopa. Och det var ju de som sponsrade hela kriget. Han hade ju inga pengar när han satt på hispan. Nej, jag ska bara kort säga det att jag tror inte på... Alltså, allting handlar om pengar. Det har vi sagt hela tiden. Det handlar bara om pengar. Ja, tack. Jag kan skriva upp mitt konto här så ni kan betala in till mig, för jag behöver också pengar. Jag tänkte ju säga det här, liksom, den här kanalen handlar allt om pengar verkligen. Är jag den enda som inte får något då, eller vadå? Det är samma. Fan också. Jag får inte sitter tre där uppe som bara plockar in rubbet alltså. Ja, vi har det i Göteborg, ja. De är alltid sugna på stan. Alltså. De är ju det. Ja. Vi känner till dem. Jag är ingen göteborgare, det är ju en norrlänning. Ja, men du bilar mig nu. Ja, du har annammat kulturen där. I hjärtat. Stefan har också tvingat sig sett. Ja, han ser rik ut. Stefan ser rik ut, ja. Men jag skulle vilja till exempel om man säger att allting handlar om makt och pengar, men jag skulle vilja säga att människan idag har blivit även till mångt och mycket riktigt psykiskt sjuk också, för ta den här stackars killen och med pojken som skulle åka till simhallen och bada, och han blir skjuten bara för han säger till ungdomar att de ska sluta löjla sig och stå och skrika och gapa och bete sig. Då menar jag då är det ju bara att visa makt för sina vänner antagligen för att han gjorde det, eller visa att han kan någonting. Det handlar ju inte om pengar för sig. Jag menar människan har ju även... Det har blivit en cancersvulst på något sätt. En sjukdom som sprider sig bland mänskliga hjärnan på något sätt. Vi börjar ändra beteende. Vi börjar få fram ett helt annat rovdjursbeteende i vissa grupper. Mm. Som verkligen som förstör, skrämmer upp. Och lite grann som IS försökte göra under kriget. Skrämma folk via media. Skicka ut bilder på när de spränger huvudet av folk. Äldre folk i burar. Dränker dem i burar. Jag menar, det gjorde ju att alltså soldater från andra sidan, de släppte sina grejer och bara stack när de här kom. Och de var inte många från början. De var på 100. Mm, ja. De bara fritog dem från fängelse. Och så startade allting. Och det var genom skrämselpropaganda, om man säger. Nej, det är för fan i räcklig värld vi lever i. Ja, fast man kan alltså glädja sig åt att den här killen som sköt, va? Han blir ju månadens babe ungefär 10 år framåt i fängelset. Mm. Om den som förstår den bollen, ja. Han var ju ung och söt i fängelset, så han får ju ett dubbelstraff, kan man säga. Mm. Han får ett dubbelstraff, ja. Och dubbelkrökning på ryggen. Ja, eller hur? Tvålplockaren. Oh ja, yeah. Mycket tvärdigt. Där lossnar det äntligen. Bra för jag är en klok sheriff i alla fall. Göteborgaren kom tvåa. Ja, sist i mål har vi Morgan Ros. Jajamän. Han håller på med sin teknik där, att det får eko i huvudet där. Men vem fan får inte eko i huvudet idag? Mm. Tycker det ekar överallt. Ja, de gamla tiderna ekar. Ja, det kan de göra. Ja, det gör de säkert. Kabung, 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 säger du. Du har nog en... Du skulle skriva böcker, Ulf. Ja, om det där. Du kunde skriva en om ljudteknik, tycker jag. En ny bok. Ja. Del 1, del 2, del 3. 300 sidor, tyck. Den hade nog blivit bra säljare. Jo, faktiskt. Ja, men du har ju gustav.se nu, din Leofop. Du kan ju sälja böckerna där. Ja.
Men du får ha bra support sen då, Morgan, för alla som ringer. Det är lite spännande med vad du har skrivit. Alltså, jag kan säga så här, bloopers är det roligaste på hela filmen oftast. Mm. Och det är jättekul när folk gör liksom lite fel och säger fel prylar och sådär. Det värsta är att det finns människor som tar en felsägning som att det där är en sanning. De är mer rädda för än de som säger fel. Det är de som tror på det. Hade rätt då. Man säger saker och ting som man inte egentligen har för avsikt att avslöja. Felsägning, freudiansk felsägning. Man pratar sanning. Du läser ju böcker, jag läser bara Bibeln, det enda jag har läst. Ja, Bibeln är bra, framförallt Gamla Testamentet. Den har jag alltid framme så jag kan sova gott på kvällen. Jag brukar säga att jag har läst Bibeln som varnande exempel, så jag läser inga fler böcker nu. Jag tyckte det räckte så. Ja, men jag har aldrig lyckats komma med till de fyra första raderna så jag lägger mig, sen somnar jag. Ja, det kan vara. Det är så hemskt, vilken början. Mm. Om man läser Bibeln ordentligt tycker jag man somnar i svårmod och lätt hysterisk. Vemod. Ja. Från den som inte tar ska man ge till den som allting har. Den raden tycker jag är så spännande. Vad menar han med det? Det stämmer med politikerna. Ja, men det står i Bibeln. Mm. Man ska ta från den som inte tar. Nu kommer vi in på ett nytt område och där stängde ungefär 40% av. Nej, men att man tar från de som inte tar och ger till de som allting har. Vad finns det för relevans där? Men vi kanske inte ska börja kriga om det också. Då blir det jobbigt. Öga för öga, tand för tand i Gamla Testamentet. Mm. Alltså, och gör man det, då åker man ju in. Får man inte göra. Jag får säga det. Du behöver inte ringa dem och berätta att du har gjort det. Nej, men nej, sant, det är sant. Mm. Jag får säga det att jag har inte läst Bibeln. Ja, det är bara, bra för. Ja, några rader kanske, men inte... Ja. Ja, men då tycker jag vi läser Bibeln nu tillsammans. Jag plockar fram allt det här, så börjar jag från rad 1. Så får vi se hur länge jag hänger på. Ja, just det. Du ska inte synda, står du där. Jag är det sant? Det är Guds bud, just det. Ja, du ska inte synda. Det är väl någonting som jag kommer ihåg i alla fall. Du ska inte synda. Och så syndar vi hela tiden. Ja, det gör vi. Och grunden till det är pengar. Men så är grejen det att man kan be om ursäkt för synderna också, vet du. Då blir man katolik, så då kan man göra sånt. Ja, jag menar det. Mm. Hur går jag bikta dig, Leo, för tisen? Sätta där bakom skranket och snacka med prällen som sitter där och berätta om allt illa du har gjort. Och helt plötsligt så får du syndernas förlåtelse och så kommer du ut med en ny bibel under armen och allting är bra. Nej, men jag tycker så här. Vi pratar ju om världsfred, så tycker jag faktiskt att de skulle be om syndernas förlåtelse. De här ledarna som ställer till med de här förbaskade krigen. Mm. Och jag tror inte att... heller att det går att göra någonting åt det. Att få fred, det ligger för mycket pengar i det här. Djävulens hantverk, det är pengar, ser jag det, va? Men det är bra att säga dem. Ja, tack för ordet. Mikael Rosendahl säger en grej, jag måste bara stoppa in, tyvärr, för jag ska tyssa. Men han skriver det att jag läser Bibeln fel. Jag har inte läst hela Bibeln, men jag har en speciell bok som är skitbra. Det är bara bibelcitat, va? Jag har kollat upp där, de stämmer. Så att det är från, man ska ta från den som inte tar och ge till den som allting har. Det är inte ordagrant, men det är extremt nära, typ 90% i alla fall. Mm. Så att, och det är det som är grejen också. Vi behöver inte sitta och bevisa mot varandra, det är att göra själva. Nej. Vi ska istället hänga på. Så den som tycker att det jag sa var klokt, va? Gå ut och kolla lite grann och känna efter. Och tänk så här också, stämmer det i verkligheten? Ta från den som inte tar och ge till den som allting har. Kolla skatterna idag. Kolla hur det ser ut i världen. De tar ju stålar för oss, va? Det gör man. Och som Rockefeller sa själv, det här är så jävla snabbt men det är så viktigt. Rockefeller sa ju det att vi såg till så kvinnan kom ut i arbetslivet. Då fick vi in dubbelt så mycket skatter. Och då säger den här killen som intervjuade honom, som sedermera dog. Va? Och då sa han så här, men skatterna det är ju folkets pengar. Ja, men vad gör ni med skatterna? Ja, vi köper saker så att folket kan ha det bra. Ja, och vem köper ni det av? Och så log han. Och kära Rockefeller. Ja. Så det är verkligen, ta från de som inte tar och ge till de som allting har. Det är det som gäller idag. Så det är bibelcitat bara. Ja, men du har helt rätt. Du har helt rätt, Ulf. Absolut. Det är samma sak. Titta på en statsbudget. Vem gynnar den? Mm. Så, klockrent. Exakt. Jag behöver inte säga mer. Jo,
det ska du göra, tycker jag. Alltså, okej. Okay. Ja, men då gör jag väl det då. Okay. Sen kan jag bara säga det med Bibeln. Jag kan säga att jag har många människor som i min omkrets som är riktigt religiösa. Alltså som är kristna och de tycker det är deras grej. Liksom. Jag har ofta samtal, jäkligt intressanta samtal med människor som är religiösa. För många gånger har de faktiskt rätt i saker och ting de har observerat. Och som tillhör historien. Och det har jag inga problem med. Religiösa människor har inga problem med, så länge de inte är, vad ska man säga, anser att man ska införa någon form av religiöst överhöghet över människorna. Det finns ju vissa grupper från andra religioner som tycker att religionen ska vara först och allt annat sen. Och jag köper inte det riktigt, det är inte riktigt mitt liv. Men därmed så tycker jag att alla ska få lov att uttrycka sina synpunkter på saker och ting i livet. Jag menar, det är väl inga problem med religiösa människor så länge de är anständiga och så länge de är förnuftiga och kommer med kloka påståenden, kanske hänvisningar till hur det var förr, för att jag betraktar Bibeln också som en historiebok. Mycket av det som står i Bibeln, det är vår historia, alltså långt tillbaka i tiden, och det är alltså, man kan säga det är väl livsregler för oss alla. De 10 Guds buden kan ju vara bra, bara man håller sig till de flesta i alla fall. Och sen finns det även säkerligen något bud som man kanske inte riktigt håller med om. Men det är ju liksom livsregler. Och de livsreglerna, det är ju sånt som är sunt förnuft egentligen, tycker jag. Och därför har jag ingenting emot Bibeln på det sättet. Tack. Fast den talar emot sig själv hela tiden. Det är det som jag... Det är det. Och att Bibeln bygger på sunt förnuft. Första gången i min tillvaro som jag har annan åsikt än vad Thomas är ute. Men det vågar jag ha. Det är sånt avstånd, va? Du är så långt ifrån mig. Du når inte mig just nu, så nu kan jag käfta. Okay. Nej, det är bara det att jag tycker inte den bygger på sunt förnuft överhuvudtaget. För att den talar emot sig själv hela tiden. Ena sekunden så är Jesus bäst i hela världshistorien. Va? Och nästa sekund så säger han konstiga saker. Jag tycker han är fantastisk i vissa delar, alltså. Men samtidigt måste man inse att den är skriven av folk, och det kanske inte är samma människor som skrev Tusen och natt, men det är uppbyggt på samma sätt faktiskt. Historier som inte hör ihop, om man säger så. Men tycker de är intressanta? Ja, jätteintressanta. Jag skulle gärna läsa dem, inte vara upptagen och bekämpa en annan bok. Ja, just det. Ja, just det. Får jag bara fråga Morgan, kan jag få läsa en liten historia, en rolig, som vi kan skratta lite grann också, jämn bedrövelsen? Du är sheriff, du behöver inte fråga. Nej, jag gör det för godhet. Jag skulle bara tacka upp. Jo, så här är det. Jag bad min dotter att ge mig en telefonbok. Hon skrattade åt mig och kallade mig för en riktig boomer. Men lånade mig sin iPhone. Så nu är spindeln död. Hennes iPhone är trasig och min dotter är rasande. Det är bra. Sånt där gillar jag. Det är lite Göteborgshumor. Jag tycker det piggar upp. Ja, det var bra. Jättebra. Jag måste ju hålla ut det. Och jag tar egentligen när jag håller på då. Ja, kör på. Efter födseln, om hur lång tid tar det för ögonen att öppna? Kor, omedelbart. Getter, 2 timmar. Katter, efter 6 dagar. Hundar, efter 10 dagar. Människor, efter äktenskapet. Jag tycker det var så jävla bra. Jag tänkte jag måste få det skrattet lite grann också. Tack. Ja, jag ska bara säga ett inlägg om det här förbaskade eländet som händer i Ukraina. Men det var faktiskt en som skulle intervjua en kvinna där. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Jag ber om ursäkt för detta. Och mitt i intervjuet, det var SVT. Så säger reporterna, det är ju bra nu att det går så bra för Ryssland mot er och de kan hjälpa er på bästa möjliga sätt. Och då, i princip så svarar kvinnan så här ungefär. Vad är det för bra med det? Det gäller ju bara att få fred och avsluta det här kriget. Det finns inga sidor som är bra. Varken ryssar eller ukrainare. Så att, ja, jag kommer inte ihåg exakt vad hon sa det där. Men det finns de som har mer kött på benen om det. Men jag tycker att reportern, han blev så förvånad att hon inte tycker, självklart, hon sa sanningen vad hon tyckte om det där kriget. Det bästa vore fred helt enkelt.
Och det är ju helt naturligt. Klart slut. Mm. Fast det finns ju krig som bygger på fred. Till exempel om en tjej blir våldtagen. Mm. Och så har hon också en kniv, precis som killen har. Så blir det krig. Men hon gör det faktiskt för att försvara sig. Så att, jag är helt emot krig, absolut. Men det finns vissa lägen när en rak käftsmäll kan lösa problemet ganska bra. Och jag ser stora problem om man tittar på länder som Iran till exempel. Där man tjejer som inte vill bli bortgifta till exempel. De försvarar sig, alltså även precis in till bröllopsnatten. För in, jag läste om ett exempel. Hon dödade sin nygifte make. Hon ville absolut inte ha med honom att göra. Hon blev tvingad till det. Hon tog fram en kniv och körde in den i om han dog och sen hängde de henne. Fy fan för sådana jävla system. Ja. Alltså jag tycker att de här religiösa ledarna i sådana länder, så de är sjukare än fan själva. Alltså. Mm. Det där du sa nu, det stämmer exakt med min första uteslutning från Facebook. Den gick undan. Ja, jag la ut en bild på två små tjejer som var hängda. I sina fina kläder, jättefina var de när de hängde där. Den ena var grön och den andra var röd tror jag. En var röd och en var grön, ja. Jättefina kläder. Deras brott, det var ganska enkelt. Och det är ju enligt deras bibel kan man säga. Det var en slags religiös liten variant. Deras brott var att de hade blivit våldtagna. Mm. Tjejerna hade blivit våldtagna. Mm. Var det deras fel? Ja, det var deras fel och de hade på något sätt, jag vet inte exakt hur det står i deras, men det tragikomiska var ju att man blev avstängd från Facebook för man visade våld. Men det här är 1984 vi pratar om. Alltså där finns en storebror som ser oss och vill se till så att vi pratar på exakt det sätt som systemet vill att vi ska prata om. Tar vi inte bort det här jävla systemet så får vi leva med censur, åsiktsregistrering. Det är precis det som sker nu. Och ibland är den här fienden vi har emot oss som bestämmer hur vi ska leva i våra system, det är en osynlig makt. Det finns alltså makthavare bakom politikerna som styr upp politikerna själva. Och där har de ingen koll själv, för många obildade politiker förstår inte att de är styrda. Alltså det här med politik och politiska system, jag har läst för mycket om sånt för att kunna tycka att det är vettigt. Tack. Innan Haste så skulle jag bara vilja säga någonting om FN. FNs arbete för fred, säkerhet och nedrustning. Jag håller inte med om det. Vad säger ni? Kort. Jag ska bara kommentera det som han uppe sa där med att han blev avstängd på Facebook. Det kom ihåg för inte så länge sedan. Det blev jag avstängd 14 dagar och fick en varning för den här bilden med två människor som var tecknade som stod med ryggen åt. Och man såg bara skymt lite genom ena bröstet på kvinnan där. Där de står och säger så här, nu kanske vi slipper Jehovas framöver. Och den bilden föranledde att jag fick 14 dagars avstängning och en varning. Jag tänker på vad du gjorde för det med din bild då, va? Alltså det är ju så jävla sjukt så klockorna stannar när man ser, hör det här. Och hur de beter sig, YouTube och Facebook också för den delen, va? De är inte bättre än dem. Tack. Jag kan bara kommentera det om jag får. Jag la ut en länk till Öystein Rönne. Han gjorde ett skitbra pedagogiskt exempel om hur mycket koldioxid det finns. Alltså, och han gjorde det med olika rör med olika innehåll i. Och då för att visa på att det spelar ingen roll för det har ingen större betydelse. Och då talar Facebook om för mig, det var igår när jag la ut den här länken till Öystein Rönne. Ni kan se det på Öysteins egen sida eller på YouTube någonstans. Det var det bästa pedagogiska exempel jag har sett. Jag har lagt det på min Facebook också. Då går Facebook in och skriver att ditt inlägg har nu faktagranskats och du far med osanning. Hur i helvete kan Facebook överhuvudtaget ha så kompetenta hjärnkirurger för att kunna, och biologer och fysiker? Och alltså, de har ju all den här akademiska eliten bakom sina spakar som stänger av folk. Jag menar, det är politiska odjur som sitter bakom spakarna på Facebook. Det är betalda råttor skulle man kunna uttrycka det som. Människor som inte duger till någonting, de sitter där och censurerar.
åsiktsregistrerad. Det här börjar likna eBay. Eller de här affärerna som tar Stasi. Det är inget, inget mer med det. Jag har ju sett massor med Elon Musk när han går emot den nya premiärministern i England och kallar honom för att han är en vad ska man säga, en fascist. Och att han är en form av tyrann. När, när vanliga engelsmän inte får lov att prata om vad de tycker om islam. Utan då ska folk fängslas. De har fått både 20 och 24 månaders fängelse i England. För att de har yttrat sig att de inte tycker om att, att samhället blir islamistiskt i England. Istället för, som det alltid har varit, en brittisk tradition. Alltid. Men i alla fall de sista 3, 4, 500 åren i alla fall. De vill inte ändra sig. De vill inte byta sig ut och följa någon, något nytt religiöst system. Det här är helt skit. Tack. Innan Hasse så vill jag ha svar på vad ni tycker om att FNs arbete för fred, säkerhet och nedrustning. Alltså FN, det är någonting som inte jag tror på alls. Det är bara tom prat, ingenting annat. Sitter och avlönar massa jävla människor till ingen jävla nytta. Det är ingenting annat, för det kommer aldrig bli någon ordning där. De gör ingenting med mig, idioterna, verkligen inte, medan jag tjänar pengar. Sen vill jag möta Jutan med Thomas. Jag råkar ut för det här om de nu för ett par dagar sedan på Facebook. Det var någon som hade skickat ett inlägg till mig som jag vidarebefordrade, eller vad jag la ut eller vad det var. Då var de på mig på samma sak och varnade mig för att jag skulle ha minskat mitt tillbud eller utbud på Facebook och så vidare. Och jag överklagade det här för jag... Jag förstår inte vad det du säger. Jag råkar ut för det också. Jag fattar ingenting. Jag har inte lagt ut någonting. Jag bara vidarebefordrar, tror jag. Och då var han på mig precis som du sa, Thomas. Det är helt för jävligt alltså. 1984, George Orwell. Jag har undervisat i den boken. Jag har också undervisat i Aldous Huxleys Du skönar när jag är värd. Och så finns det en bok som jag tycker alla borde läsa för att kunna förstå faktagranskning på Facebook. Det är alltså, det är i stort sett åsiktsregistrering, åsiktskontroll. Läs Karin Boyes Kalokain. Jävlar vad ni kommer att bli skrämda över hur samhället utvecklas. För de träffar på pricken exakt hur ett totalitärt samhälle bildas. Hur ett totalitärt samhälle styr människor. Hur de ska tänka. Dessa kräk till människor som ligger bakom allt detta. Eller rättare sagt organisationer som har massor med lättstyrda människor som är överbetalda. Trots att de inte har någon form av kompetens. Kräk, säger jag bara. Tack. Mm. Ja, mera tummar upp får jag säga. Nej. Nej, men jag håller med dig där, Thomas. Vad hette boken? Förlåt mig, jag hörde inte riktigt. Kalokain med Karin Boye. Den borde finnas i alla sunda människors hem. Fy fan, säger jag bara när ni börjar läsa den. Ni kommer att se vilket jävla system som håller på att byggas. Och ni kan koppla ihop Kalokain med 1984 och Du skönar när jag är värd. Läser ni de tre böckerna, då tror jag det blir väl till att ta till flaskan sen och försöka dämpa ångesten. I alla fall en 3-4 timmar, sen sover man gott på natten. Och men, vaknar upp med en jävla bakfylla. Thomas, kan du skicka namnet till min e-postadress? Och du... Det kan jag göra, absolut. Kan locka in Karin Boye. Och det räcker att ni skriver antingen Karin Boye eller kan locka in. Och det spelar ingen roll hur ni stavar det på nätet. Ni kommer hitta detta nej direkt. Köp Karin Boye, kan locka in. Ni kommer må så fruktansvärt dåligt trots att ni sitter med kanske med en stor flaska brännvin. Det kommer inte bli bättre. Nej. Jag ska läsa. Men vad jag tänker på det är så här att alltså det är rena rama diktaturen det här med EU som vi har gått med i nu. Det är fruktansvärt. Alltså vi är ju på väg till Nordkoreas. De har ju det relativt bra där kanske jämfört med vad vi här i Sverige. Vi får inte säga någonting. Vi får inte ingen yttrandefrihet gäller för oss. Nej. Så fort att vi säger någonting, då kallas vi för högerextremister och nazister och allt möjligt på himmel och jord. Och så sen då, men om kommunisterna råkar säga någonting överhuvudtaget
det gör ingenting. De får säga precis vad de vill. Men jag vill återgå till det här att EU, sen vi gick med där, har det blivit rena rama diktaturen. Det är fruktansvärt. Mm. Det är djävulusiskt det som sker nu mot folket. De får inte säga någonting, och det är det som du sa, Thomas, i England. Mm. Och så blir nedslagen för att säga sanningen, vad de tycker. Man får inte kritisera på olika partier och dina med andra. Tack. Ulf? Ja, det här är det snabbaste inlägget hittills. Jag tänkte ta FN innan det försvinner det. Mm. Du tog ju upp FN där. Ja. Jag ser ju bara att FN och hela den militärstyrkan som de har globalt, det är ju soldaterna i den nya världsordningen. New World Order. Det är ju det. Förenta nationerna. Alltså förenta, va? Och de jobbar just nu. De bygger ju upp hela sin grej i fredens tecken. Och det är väl trevligt. Ljusblått. Tjusigt. Men när kulisserna faller, då kommer vi se FN-soldater. Det är jag nästan helt säker på. Jag kan inte säga att det är så. Jag vill inte säga att någonting är så. Men jag tror faktiskt att det är det som är de som kommer att styra sen. Inte de, men de kommer att vara de som styr åt de som styr. Ja. Mm. FN, Förenta nazisterna. Ja, faktiskt. Ja, det är bra, Uffe. Den var klockren. Tror det. Ja. Bra, Ulf. Hur fan vad mycket bra det blev. Upp med tummarna. Ja, men vi ska berömma varandra. Vi är så jäkla. Eller, ja. Jag vill bara påpeka en grej ute i chatten. Mm. Inga namn nämnda. Men det här som vi sitter i nu, det är ingen tävling vem som är klokast. Nej. Det är bara så att det, så att jag förstår så. Och han har ingen åsiktsregistrering heller. Jag säger bara som Eddie Medusa, jag är bäst. Men vi är alla bäst i så fall. Klapp på axeln. Och som vågar uttrycka våra åsikter utan att riskera att kanske förlora jobbet eller någonting. Mm. Ja, alltså det är ju grejen i det att de har ju lånat ut pengar till de som köper villor och köper kanske lägenheter och allting. Lånar de ut pengar upp efter öronen, alltså de är skuldsatta hela livet nästan. Och så sen så vågar de inte säga det som vi vågar säga som är lediga nu. Långlediga. Mm. Ja, jag är inte långledig. Inte ännu. Nej, men vi andra då. Nej, men jag ligger länge på morgonen. Det kan jag erkänna. Det erkänner jag inför alla andra. Det ligger väl någonting i det att göra folk skuldsatta så in i helsike för att de om de knystar ett enda sak åt fel håll så då blir det inte bra, va? Så ser jag på sak. Det var en fråga där som du missade. Jag ska bara en sekund, jag är tillbaka om 2 minuter. Vänta. Det var en fråga som dök upp alldeles nyss. Ja. Du undrar, är någon av er prepper? Och då kan jag säga det att jag tror inte på att man ska preppa alls. För att om det blir krig så får du så jävla mycket vita bönor hemma. Så du kan inte ens sova i din säng. Va? Liksom, det är en krig, är inte en vecka. En krig i dagens Sverige, det skulle ju ta oss tillbaka till stenåldern. Och sen kommer det ta kanske 40-50 år när jag fattar vad vi heter. Då får du en jävla massa vita bönor hemma, kan jag säga. Mm. Ja, men det är sant det du säger. Man kan ha för 10 dagar, tycker jag. Det är lagom, 10 dagar. Det tar ungefär 10 dagar att inse att livet är slut. Va? Mm. Och de 10 dagarna kan man sitta och tänka, vad fan gjorde vi ingenting för? Varför gjorde vi ingenting den 10 september när vi har vita flaggans dag utanför riksdagen? Varför var vi inte där för? Ja, så grejen är det, för att det är lite långt att åka. Ja, man kan vara där mentalt. Om alla sänder samtidigt och sitter med vita flaggor så här. Och det är inte att ge upp. Det är att säga till, vi ska förhandla. Det är det vi inte får göra. Men grejen är också så här att då kan man komma överens om en sån grej. Och ha en slags live. Och så alla sitter med vita flaggor då. Mm, då har vi 7 ikväll, tror jag det. På knapptryckarna. Ja, så men det var bra. Trevligt. Mm, yes. Då är reklam-tv just nu. Ja, just det har blivit det. Alltså vilken, alltså när är det här? Är det den 16:e det ska vara, den här vita flaggorna, eller? Nej. Vilket datum är det?
Tionde, det är alltså nu på tisdag och Mynttorget klockan 12, då kommer riksdag och regering hem efter 3 månaders semester efter de tog de här fantastiska besluten om vi ska gå med i ett krig. Då tar de semester sen. Det är sånt litet. Det är ungefär som att gå ut i skogen och slå en varg på käften lite grann och sen lägger man sig och sover bredvid. De är så smarta så som man nästan överdör. Jag har faktiskt glömt en sak som jag brukar ta upp i början av sändningen. Och det är hur många grader ni har. Här är det 22 ungefär. En dummen tror att det är 375 grader. Mm, jag visste. Eller 90 men 21 annars. Ja. Och Petersson. Man måste kommentera. Ungefär, jag har inte kollat. Men det är någon 21-22 kanske. Ja. Man måste kommentera bara en sak. Det är någon som sa att vita flaggor hjälper inte. Då säger jag så här. Det är ju inte så att det blir sämre av det. Om alla kunde komma på olika saker, fler saker, istället för att säga det hjälper inte. Antingen kommer du dit eller hittar på något bättre. Det tycker jag är bättre. Mm. Kom dit eller hitta på något bättre. Men gör någonting. Mm. För om det smäller, då är det för sent. Då har det... och här har vi... Jag tycker att vita flaggor är uppgivet. Ja, visst, då skiter vi och går dit då. Vi sitter väl hemma och väntar på att de kommer och skjuter oss istället då. Nej, alltså det är jättedumt att bombardera självmål. Jag menar det, alltså Micke. Du ska inte bombardera baklänges. Utan se till så att du gör någonting som är bättre än vita flaggan då. Jag kommer dit också. Jag kommer dit med, jag lovar. Jag kommer på alla ställen som är bra. Vita flaggan på tisdag är skitbra. Mm. Men du kan göra något bättre sen ändå. Mm. Alltså grejen är det att det är väldigt viktigt att sätta ner foten. Och att det är bra det ni gör där uppe i Stockholm. Jag vill egentligen inte hålla med er, men jag gör det ändå. Jag vill inte säga en bra grej. Han säger så här, kör med svarta flaggor istället. Och jag tycker det gör vi på nästa. Jag tycker från början var det svarta flaggor, Micke, ska du veta. Första loggan var en tjej som sitter på en ö med en svart flagga. Men så ändrar vi det till vita flaggor. Mm, så nästa blir ju kanske med svarta flaggor, för de är jävligt bra också. Kan jag säga, med dödskalla på honom skulle vara så till och med. Ja, med kors på. Ja, whatever. Mm. Bara man är där tillsammans i samma uppdrag liksom. Att fredligt försöka få fred. Ja, jag håller med fullständigt. Jag tycker att det är... Alltså det, hela världens befolkning borde vara ute och med vita flaggor. Mm. Om det gick. Så att jag tycker det. Vem vinner på krig? Vem vinner på krig? De som säljer vapen. Det samhället igen då, som fabricerar och skapar nya material och som gör att bygger upp. Det är de som tjänar pengar. Ja. Man river ner och så bygger man upp. Ja. Det är pengar hela vägen. Man river ner och bygger upp. Så river man ner igen och så bygger man upp. Ja, det får jag ju... Stefan pekar med sitt finger alldeles nyss i morgon. Förlåt, vem var det? Stefan. Ja, men det är ingen idé. Jag har pekat finger så många gånger nu. Och det är nog, jag vet inte, det är så där litet igen. Ja, men, du får göra så istället. Nej, men det är... Ja, men dra på. Du träffar ämnet nu, så det är vi skiter i det. Spelar väl ingen roll, säg nu. Jo, men, nej, men nu är det färdigt. Nu har vi pratat klart om det. Nu kör vi vidare. Ja. Okej. Han har glömt vitsen, skulle jag säga. Vad var frågan? Vad var frågan? Ja, precis. Ja, nej, men... Jag ska säga att jag kommer att lämna er nu och jag tackar för mig. Jag ska ha lite kaffe nu klockan 11 med Linus. Så att jag bugar och tackar för sällskapet och för era trevliga samtal. Jag önskar dig fortsatt trevlig här, både i panelen och i chatten. Hälsa Linus och mig också. Mm. Mm. Ja, ska jag göra, Thomas. Jag lovar. Vi syns där inne, chefen. Jag ska också vara med. Jag är i den sista sekunden, så jag hoppar ut en minut i och hoppar in en minut i. Tjingeling allihopa. Tjingeling. Tjingeling, hej. Ja. Var var vi nu någonstans? Röda tråden. Nu fick vi snyggare bild allihopa också. Ja, det blev det. Vi blev större. Nej, men, vi kan väl... Jag tänkte vi ska gå in lite grann. Ska vi ha fängelse i Sverige? Det är en grej som är...
vill jag ta upp också. Vad tycker ni? Ska vi hyra fängelse eller utomlands? Eller? Ja. Först på bollen. Jag tycker man ska ha fängelse i Sverige. Det är det säkraste stället. Där får man både mat och husrum. Ja. Ja. Fängelserna skulle kunna se ut som Karin Boye i hennes bok Kallokain, läs den så ska ni få se på saker och ting som fängelser kanske skulle bestå av istället för åsiktsmotståndare till regimen. Mm. Nu fick ni någonting att tänka på. Och ni där ute som tittar på programmet, Kallokain, Karin Boye, ni får någonting helt annat att tänka på. Mm. Ligger den på ditt förlag eller? Ja, egentligen, det glömde jag ju säga. Jag får ju 10 spänn per bok. Ja, nu är Stefan, nu är han här. Nu har han finger. Ja, det är bra. Ja, jag får ut med, men ni hoppar in före så jag tänker jag väntar till ni är klara. Nej, jag är angående fängelse. Jo, jag tycker visst vi ska ha fängelse i Sverige för det är alla brott, inte grova brott. Och, men däremot tycker jag inte vi ska bygga nya stora fängelser för att vi har ett Sverige som är ur funktion. Mm. Då tycker jag att det finns merdelen av de som sitter i svenska fängelser. De är inte, många av dem är inte ens svenska medborgare. Och de tycker jag man kan hysa in i utomlands. I länder som vill gärna ta emot dem. För en mycket billigare peng också ska tilläggas. Mm. Så att, nej, jag ser det och likadant som riktigt grovt. De som är dömda, grovt dömda brottslingar tycker jag inte heller ska sitta här i Sverige. Vi ska inte ha högrisk. Då kan vi ta bort högriskfängelserna. Sätter vi dem i andra länder och så får de kanske lite hårdare straff också än vad de sitter här. Och vi ser ju bara på Breivik hur han har det. Han har en trerummare med gym och grejer. Va? Och jag har så svårt att förstå det. Jag har så svårt att förstå hur man kan göra ett illdåd och sen så blir man belönad av det. Det är samma hand den här 840 000 kronor killen som gjorde massa brott. Blev dömd för dem men lyckades fippla bort sin ålder så han ljög om den. Och så plötsligt var 17 när det begåddes och då fick han 840 000 kronor. Och av de 840 000 kronorna, massa av de pengarna skulle ju gå till brottsoffer. Yes. Våldtäktsoffer och grejer. Så varför fick han de pengarna? Varför drog de inte av de skulderna han hade först? Och så hade han haft 0 kronor. De skulle sagt det att vill du få det här, det här är vad du får. Men det får dina brottsoffer. Mm. Men lagstiftningen fungerar inte så. Det är ju så jävligt löjligt. Så jag menar det är så mycket systemfel i det här landet. Men just det här med återgått bara till fängelsen innan jag släpper in i det. Så jag tycker verkligen de som sitter dömda för grova brott och mord, våldtäkter, skit, ut med dem ur landet. Spelar ingen roll om de är svenskar eller om de är våra män är. Bort med dem. De ska inte kosta oss mer pengar i det här landet. Det är bättre att få ner kostnader till kanske en tredjedel och så får de sitta i ett annat land. Tycker jag. Jag tycker det. Sen ska vi ha fängelser i Sverige, självklart, för dem som går att rehabilitera in i samhället igen. Det kan vi göra här i Sverige, tycker jag. Men resten, nej. Jag vill inte. Ja, jag skulle bara säga några ord om det här med fängelse. Jag håller med där, Stefan. Vi ska ha kvar fängelse för de som vi tror kan gå och göra någonting åt. Men vi ska ha... Vi ska typ det här fängelserna som Black Delfin till exempel, som de har i Ryssland. Där de får gå med handbojorna bakom ryggen och titta ner i backen. Och är det så att de tittar upp så blir det ett batongsåg. Alltså, det är ett bra fängelse. Det ser jag som ett bra fängelse. Dåligt fängelse. Och kallt är det också. Det kan vara 60 grader. Va? Och det är inga fönster där att tala om heller. Och så sen finns det andra turkiska fängelser och många andra fängelser, Jemen och många runt i Finland. Finland. Billigare fängelser som
som är riktiga bra fängelser. Här i Sverige har vi dåliga fängelser. Och då menar jag så här. Dåliga fängelser, då är det den maten de får där. De får precis det de pekar på. De kan gå ut och strejka och allting. Det är dåliga fängelser. Bra fängelser, där är det hårdare tag. Så de som har åkt in, de vet vad de har åkt in för. De har gjort någonting jävligt fruktansvärt, ursäkta uttrycket, hemskt. Och då ska de sitta där. De ska komma in och aldrig någonsin komma ut. Men sen är det frågan om, vad ska vi göra med våra politiker som har ställt till det eländet för svenska folket? Tvinga oss att gå med i NATO och allting sånt. Det finns bara ett sätt, och det är införa tjänstemannansvaret och in med dem i fängelse. Och de ska in och aldrig någonsin komma ut. Och det vill jag låsa in även AFA och de här terroristerna också. Maga, tack. Du får släppa in Uffe nu, han ska snart sticka. Vad snäll du är. Jag gillar dig, Stefan. Det är bra. I en annan värld så blir du och jag man och hustru. Jag lovar det. Nej, men jag diggar dig. För vad heter det? Jo, jag vill bara visa bilden jag har bakom här. Jag är för fängelser, ett gäng. Bara man bygger dem lite schysst, va? Så kan man göra om dem till bostäder. Här till exempel skulle jag lätt kunna bo i en slags stor familj. Bara det fanns ett schysst kök där nere och någon slags rum man kunde träffas i och swingers party eller någonting i. Men just de här små cellerna här bredvid här, det är ju fräckt. Det här är Långholmen. Man tror att det är loftgångar i Tensta, men det är det inte. Det är Långholmen med fint ljus också, det händer ingenting. Vakter som går runt och kollar så ingen blir våldtagen och sådär. I varje fall inte utanför dörrarna. Men hur som helst, tack Stefan. Nu brinner det kokta fläsket, eller vad det heter. Vi hörs allihopa. Hälsa gänget. Tack för att du kom med, trevlig helg. Tack. Samma. Tack, jag tänkte bara snabbt kommentera. Kina Ström skrev om den här killen som fick de här 840 000 kronorna. Hon är ju politiskt tillsatt, den här justitiekanslern, och man kan ju lätt förstå vilket politiskt parti hon tillhör. Det som hände här, det var att man betalade ut de 840 000 kronorna av politiska skäl. Bara av politiska skäl. För att vad ska man säga, kulturen den här människan kom ifrån är en stor det är en stor mängd röster man kan förlora på om inte man ger människor som kommer från den där kulturen visar på att man även stöttar dem i så kallade svåra situationer. Och den där människan kan man ju fundera på som är JK. Varför fick hon sitta kvar? Varför gjorde politikerna ingenting överhuvudtaget för att sätta ner fötterna och visa att det här beteendet, det är oacceptabelt? Nej, islam överhuvudtaget och såna här brottsliga handlingar, de ska accepteras så länge det inte är mot någon annan än oss själva. Vi som har bott i landet, som har växt upp här, vi som har generationer tillbaka. Vi ska utsättas för alla faror. Och sen ska man belönas av någon märklig anledning för att man ger sig på oss. Det här är fel. Och det är fel väg att gå. Och den där JK, den här tjejen som satt där, politiskt tillsatt som sagt, va? Och de här människorna som håller på överhuvudtaget, det ska inte betalas ut en enda krona i skadestånd. De 180 000 som brottsoffret skulle ha, de skulle kunna ge de 180 000 av de här pengarna och sen välja att inte betala ut en enda krona till den här gärningsmannen överhuvudtaget. Jag menar, det här är, samhället är så sjukt. Det är så sjukt. Och vi har politiker som är både obildade och som inte kan ta tag i de här problemen. För att skrämmer bort väljare till vissa partier. Så nu har väljarna fått så stort inflytande på brottsbekämpningen, eller rättare sagt icke-brottsbekämpningen, så att om man börjar straffa de som tillhör de här klanerna, då får man mindre röster. Och det är det de är rädda för. Det är därför man inte gör någonting åt det heller. Eftergiftspolitik och åter eftergiftspolitik. Jag ska inte sitta kvar så länge till. Jag blir bara så upprörd när jag hör Stefan börjar berätta om detta. Det är fruktansvärt detta. Det är fruktansvärt. Och våra fega kräk till politiker tillåter det att ske gång efter gång efter gång. De här människorna skulle hamna i folkdomstolar. Det är de som ska sitta inne. Japp. Det är så.
Eller hur? Nu får jag också börja tänka på tiden. Jag ska vara ute i Järna. Jag ska vara på ett möte där klockan 12.30. Jag ska sätta på mig motorcykelutrustning. Sen ska jag sticka. Mm. Ja, det är... Jag får tacka för att du, alla som kom med i panelen och Stefan och trots förkylningar och allt ja, det där. Ja, tack. Och nu är man glad att det fungerade någorlunda. Det var det förbannade ekot, men det verkar vara borta nu. Så att, ja, vi får se. Så att, vad har ni som slutord innan? Slutordet är att ni ska titta på det programmet jag lägger ut ikväll klockan 18 på min kanal Filmetablissemanget. Där lägger jag ut en film om byggjobberi. Det är en ny förening som har bildats här i Sverige nu av en person som heter André Fagerman. Han kommer att försöka berätta hur man kan jobba i byggbranschen på ett helt nytt sätt i nätverken där marginalerna går till de som jobbar, inte till stora företag. Lyssna på det, 18.00 ikväll. Det är det sista jag tänker säga. Tack. Och så, slutordet också. Titta mer på Thomas och prenumerera på hans kanal och köp alla varor som han säljer där. Och gå in och köp och handla varor och, på min webbshop också. Och så, Leo-shop. Leos shop, ja. Mm. Och så det står ju där nere. Men och så Stefan. Jag säger så här, jag ska säga tvärtom. Skit i alla kanaler nu i 2-3 dagar framåt. För det är de sista solstrålarna vi ser nu innan mörkret faller för detta året. Så passa på och njut nu i de här sista, sug in i de sista soldropparna. Och gör något riktigt skönt, ät något gött i helgen och ha det gött. Och liksom försök se positivt innan vi går in i den här dystra, mörka vintertiden och gräver ner oss. Sen har vi ett halvår på oss och bara titta sönder oss på alla kanaler. Ja, men det är mina, alltså. Jag har alltid tillbaka. Grejen är så här också, Stefan. Jag är optimist. Jag tror att det ska hålla i sig åtminstone en vecka till. Det är fina vädret. Och passa på givetvis att vara ute. Och ni som är ute och kör i trafiken eller går över en övergås eller ser för, har inte så jävla bråttom som en del motorcyklister brukar ha. Vad sa du? Har inte så bråttom som en del motorcyklister brukar ha. Jag kör bara 170 på 100 vägar, det är väl ingen fara. Nej. Jag bara skojar med det. Kan man behålla körkortet där förresten, eller? Ja, jag vet inte hur det funkar. Det kan vi ta i ett annat tillfälle. Ja, just det. Jag ska visa bilder på när jag kör fort. Nej, bara skojar. Ja, gör det. Ha det bra. Och tack alla på kommentarsfältet och alla på, i panelen också. Trevlig helg. Ha det gött alla. Ciao. Hej. Hej.